Åh, vad det är kallt. Nej, jag tror jag får ta mig ett varmt bad. Men herregud, hur ska jag komma upp härifrån? Det löser sig väl på något vis. Och visst, den där däckan börjar ju snart. Nej, men jag måste ju koka kaffe först. Men jäklar, jag glömde ju att låsa dörren. Hjälp. Nej, men det här går ju inte. Nej, men vad håller jag på med? Jag har ju haft en hjärtinfarkt. Så här kan jag ju inte göra. Jag ringer till Maggan. Hon är inte hemma. SOS Alarm, vad kan jag hjälpa dig med? Oh, hjälp, jag sitter i badkaret och jag kan inte komma upp. Hallå, hallå, hur är det? Kom in bara, det är inte låst. Hallå, hallå, här är jag. Jag kommer inte upp, det går bara inte. Jaha, vi får fixa upp dig. Oj. Ska du inte ha någonting på dig? Fryser du inte? Åh, tack så mycket. Ni får skicka en räkning på det här. Det kostar inte ett öre. Men kom ihåg, vi kan inte komma hit varje gång du ska bada. Ja, det var ju tråkigt att höra. Jussus, stäckaren börjar. Jag hinner. Där är du. Var har du varit? Jag har ju ringt. Ja, men jag har ju varit på matchen. Ja visst, jag HV spelade ikväll. Hur gick det då? Ja, klart det gick bra. Men... vet du vad som hände? Heja,
igång där uppe. Vi skulle ju öva med Margit. Det är bäst vi skyndar oss. Ja, kom! Det här skulle passa på Roskildefestivalen. Vis kommer idag. Hon kanske kan hjälpa mig med kontakter i Danmark. Välkommen. Trevligt att se dig. Tack, tack detsamma. Och nu ska vi ha det roligt. Ja, jag tänkte vi skulle ha det lite livligt. Ja, jag sa ju det, vi ska ha roligt. Ja, jag är så lugn som jag kan vara. Ska vi börja med att äta lite mat då? Ja, tack, men jag ska bara gå och hämta min sekretär i bilen. En sekretär? Vad ska du med den till? Ja, jag tänkte hon kunde vara till nytta med att skriva affärsbrev och hålla reda på papperna och så vidare. Gå och hämta den då. En sån har jag då aldrig sett. Kom Sofie, du får följa med här. Jaha, du menar en sekreterare. Men nu ska vi äta. Nu kan vi ta min bil. Men först måste jag hälla soppa i bilen. Varför ska du hälla soppa på bilen? Ja, det är en bit att åka. Jag vill inte få soppatorsk. Han menar nog fisksoppa. Märklig man. Nu tankar vi här. Aha! Kallas det alltså soppa här? Ja, vi kallar det bensin i Danmark. Vad vill du äta? Ja, frikadella vore ju gott. Du vill väl ha något mer? Du ska väl inte bara äta soppa? Nej, med sås och potatis till. Ni är märkliga i Danmark. Köttbullar är frikadeller och frikadeller är köttbullar. Tror du man kan få is till efterrätt? Is? Du menar istappar? Nej, is med chokladsås och parkexer eller rån som ni säger här. Pang! Ja, det blir bara värre och värre. Vill du följa med på en fest? Vi ska ha en på vår gård. Va? Har du gård? Jag trodde du bodde i lägenhet. Ja, det gör jag ju. Men festen blir på gården som ligger mellan husen. Aha, på det viset. Kan jag ta bussen dit? Jag såg en buss där, den gick till Abonerad. Ligger det på det hållet? Kan jag ta den? Nej, det står Abonerad. Det betyder att den är uppbokad och uthyrd. Men vi kan gå till mitt hus, för det är inte så långt. Jaha, men då måste jag pussa mina skor först.
Pussa dina skor. Tycker du så mycket om dem? Nej, men det har blivit så dammigt där på promenaden hit. Ja, du menar putsa. Ja, det förklarar ju det hela. Tänk att en enda bokstav kan betyda så mycket. Ja, jag får nog gå en språkkurs. Ja, det måste nog jag också. Nu får ni ta och dämpa er lite. Vi har fått in flera klagomål från grannarna. Nämen, hej Monica. Är det du? Jag kände inte igen dig med kläderna på. Åh, hej du.